Ja. Många av er har säkert undrat över hur en kanariefågel kan sjunga och drilla så vackert. Men sjunger den verkligen så vackert av naturen? Nej, naturligtvis inte. Ni ska nu få vara med om hur det går till när man lär en kanariefågel att sjunga. Ja, kan jag få in en kanariefågel, tack. Ja, från början så låter alltså en kanariefågel på det här viset. Som ni hör ett... Ja, som ni hör ett mycket entonigt läte som i längden blir helt outhärdligt. Men för att få den att sjunga och drilla på det sätt... som gjort den så berömd världen över, använder vi idag en enkel men effektiv metod. Jag tar på mig en skräckinjagande ansiktsmask och så skrämmer jag fågeln på det här viset. Ja, så går det alltså till. Men man kan få ännu bättre resultat också faktiskt. Ja, kan jag få in en kanariefågel till, tack. Genom att skrämma fågeln ännu mera så kan man få ett ännu bättre resultat. Den här gången tar jag på mig... en ännu mera skräckinjagande ansiktsmask. Och skrämmer fågeln ännu mera, ja, på det här viset. Ja, där fick vi alltså ett ännu bättre resultat. Men man kan gå andra vägen också faktiskt. Ja, kan jag få in en kanariefågel till, tack. Ja, genom att skrämma fågeln ytterst lite så kan man få den att sjunga lite mer normalt. Den här gången tar jag inte på mig någon skräckinjagande ansiktsmask, utan jag skrämmer fågeln försiktigt.